Turen har verkligen landat i Askersund. Jag står här och förbereder ett prank. Vi har en vinnare som är bärgare och han tror att vi har fel på vår bil. Snart kommer hans fru och vi ska överraska honom. Hej Kristina, hej! Det här är spännande. Väldigt spännande faktiskt. Ja, tror du att han misstänker någonting då? Inte ett dugg. Nu kommer han. Det kommer han, det är hans bil. Ja, nu kommer han. Nu. Surprise! Nej, men vad fan? Jag hade inte fel på bilen, men nej. Du vinner på postkollotteri. Nej. Grattis. Ja, tack. Känslan var ju att det är en helt vanlig dag på jobbet. Alltså, när jag kommer fram här då, så är ju att jag ser ju att min hustru sitter i bilen. Och det är att det sitter någon vid förarplats. Jag tänker, hur i pip har de kommit in i bilen? Det är mitt jobb att öppna liksom. Tack för att du kom hit. Det är Kristina som var lite mullvada. Mina förstår. Ska vi kolla hur du vinner då? Ja. Ja, varsågod. 100 000! Men du har fler lotter. Ja, jag har ju det. Vi fortsätter då. 200 000. 300 000. Ja. Är du nöjd där? Nej. En halv miljon? Nej, men 700 000, Henrik. Ja. Fan, jag var inte illa. Men har inte du några lotter? Jo, några stycken. Jag visste ju redan det. Stort grattis, du har också vunnit. Ja, herregud. Och du har 3 lotter, så drar jag sista också nu. Tackar. 300 000 kronor. Tillsammans har ni vunnit 1 miljon. Stort grattis, fira rejäl. Ja, och tack för att ni är postkollotterier. Ja, tack så jättemycket. Det här var ju superskoj. Såklart har vi fler vinnare. Nu åker vi över hela skam. Hej, känner du igen mig? Du har sett det förut. Har du sett det förut? Varsågod och dra då, Åke. 100 000! Åke, du har några lotter hos oss. Jag tror att vi tar snabbspolar här lite. Det var 10. 1 miljon! Tack. Åke, stort grattis. Tack. Hur känns det att vinna 1 miljon kronor? Overkligt. Overkligt? Ja. Man tror aldrig det ska hända en själv. Men det är roligt när det händer.